Under 2-0. Veera Kauppi gör inga misstag. Kauppi hittar Veera Kauppi. Vilket mål! Och där har vi 8-2 IKSU. Första målet i tredje perioden. Och det är stjärnan. Här kommer IKSU ytterligare igen. Veera Kauppi är fint instick. Och vi har 1-0 för IKSU. Och målet gjorde av nummer 27. Det är Johansson, viker ner på Kauppi. Kauppi sätter dit. Som han inte varit riktigt beslutsamma. Istället så kan 2-0 kvar. Eriksson lägger över. Veera Kauppi in i mitten och den bollen. Och då kommer kontringsläget. Då blir Hovel också. Kvitteringen. Omställningar och Kauppi! Veera Kauppi gör sitt andra. Och så letar upp och så ska vi se. Åh, vilket snyggt mål av Veera Kauppi som lurar ner. Veera Kauppi gör sitt första mål det här slutspelet. Snyggt utav Veera Kauppi som sätter... Bra tvärtom. Här är just Veera Kauppi. Ja, kolla vilken dragning. Backhandskott i mål. Fyra målsskytt är hon, Veera Kauppi.